I hobbyn så är ett återkommande ord näringsvärden. Fokus är normalt att de orsakar algproblem och de måste bekämpas. Här ska vi ta en enkel titt på vad näringsvärden kan vara för något och vad de innebär för akvariet. Med begreppen näringsvärden eller ämnen tänker vi oftast på nitrat och fosfat. Dessa två ämnen kompletterar byggstensämnena som används av korallerna för att bygga deras skelett. Nitrat kommer till akvariet främst som en rest av nitrifikationscykeln. Cykeln startar med ammonium som är en vanlig restprodukt från när ämnen bryts ner och djur lortar ner i akvariet. Ammonium omvandlas av bakterier till nitrit och sen omvandlas nitritet till nitrat. Nitrat mäts i ppm och de flesta önskar ett värde på 5-10. Fosfat uppstår med när saker bryts ner i akvariet. När jag säger saker som bryts ner kan det vara allt möjligt. Alger som dör, mat som konsumerats, saker som fastnar i filter och ligger och ruttnar bort. Korallakvariet är ett slagfält där saker växer, konkurrerar och dör konstant. Så flödet av nitrat och fosfat, det sinar aldrig. Fosfat mäts också i ppm, men den önskade koncentrationen är mycket lägre än för nitratet. Exakt vart den går det aggressiva diskussioner om, men under 0,1 kan de flesta enas om. Som regel är fokus på att få ner dessa näringsvärden en kamp. Men en sak som är lätt att missa om man är färsk i kemin är att dessa två ämnen är inte bara viktiga utan direkt nödvändiga för akvariet. Utan dem så kommer akvariet att gå under. Om alkalinitet, kalcium och magnesium är byggstenar för korallernas skelett så kan man se näringsvärdena som byggstenarna för korallernas mjukvävnad. Det är det här som gör att man aldrig ska nolla nitrat eller fosfat. Om man gör det så svälter korallerna och det mesta annat som växer och lever i akvariet. Det brukar inte vara så att akvariet dör samma sekund fosfatet tar slut. Men missar man att botten är nådd och låter akvariet gå, då kan dåliga saker börja hända. Problemet med näringsvärdena handlar om balans. Vi har producenter och konsumenter. Vi kan förenkla det här till att vi har fiskar, vi matar. De producerar restavfall som bakterier bryter ner och omvandlar till näringsvärden. Vi har sedan koraller som konsumerar dessa värden när de växer. Det bästa som kan hända är att en naturlig balans uppstår. Korallmassan växer till sig och konsumerar den näring som produceras. Och det här är ingen dröm utan det går att uppnå. Men på vägen dit så kan korallerna behöva stöttas upp innan de etablerat och vuxit till sig. Problemet som gjort att näringsvärden är ett sånt skällsord är att många akvarister skaffar för många och för stora fiskar mot hur stor korallmassa de kan odla. Då kan aldrig balansen infinna sig. Orsaken till att för höga näringsvärden är problematiskt är för att när det finns ett överflöd av näring då kommer något börja växa förr eller senare. Vad för något är något som du inte kan ha kontroll över och det kan konkurrera ut och slå ut varelserna du vill ha i akvariet. Är dina näringsvärden utom din kontroll är troligtvis ditt akvarium utanför din kontroll. Det motsatta kan med finnas. Ett system kan ha för få producenter av näring och korallerna växer till sig till en massa som tömmer akvariet helt på näring. Även där är en näringskrasch ett hot på horisonten. Det finns verktyg för att styra näringsvärdena på konstgjord väg. För att minska nitrat är kolkälla en populär metod. Där tillsätter man en så kallad kolkälla som får en speciell typ av bakterier att växa. När de växer förbrukar de främst nitrat men även en liten del fosfat. Sen kan skumman skumma ut en del av dessa bakterier och man exporterar ut nitrat ur akvariet. För fosfat kan man nyttja så kallad GFO som är en typ av oxiderade partiklar formade som ett rostigt grus. Dessa binder fosfat likt en svamp och sen tar det ut mediet ur akvariet och avlägsnar därmed fosfatet fysiskt. En till metod är ett algrefugium. Detta är en plats i akvariets system som är optimerat för att alger ska växa i det. Dessa ska då skördas av med jämna mellanrum för att få ut massan ur systemet.
Det är en kul metod som dock kan vara lite besvärlig att installera. Algerna, de förbrukar ju både nitrat och fosfat när de växer. Du kan även ha en situation där det finns för lite näring i vattnet. Det är en lättare situation att sitta i. Då mängderna som ska finnas i vattnet är så små är det billigt att köpa nitrat och fosfat och dosera dem direkt i akvariet. Då kan man skräddarsy sina nivåer dit man vill ha dem. Näringsvärdena i akvariet är ganska svåra att mäta tyvärr. Den lilla koncentrationen i vattnet gör det knepigt redan från start och saken hjälps inte av att testerna för att mäta nivåerna är så där. De vanliga testerna för nitrat och fosfat fungerar på samma sätt. En viss mängd akvarievatten blandas med några kemikalier från testet och vattenprovet det får en färg. Desto starkare färg, desto högre koncentration av ämnet i vattnet. Problemet är att det är nästan omöjligt att dra en konkret slutsats från färgen. Nyanserna mellan stegen är väldigt vaga. Jag rekommenderar att ni förhåller er till testerna som jag gör. Och det är att testet, det ger mig bara tre värden. Obefintlig, låg eller hög. Det du vill ha, åtminstone som nybörjare, är en låg koncentration. Får du ingen färg alls har du en brist. Är färgen väldigt stark kan du ha ett problem. Här är ett till tips om du får fullt eller tomt utslag. Om ditt fosfat till exempel ger full färg, mät även nitrat. Det finns nämligen stor chans att nitratet inte kommer ge något utslag alls. När näringsämnena förbrukas för att saker ska kunna växa så går bägge åt samtidigt. Slutar en existera, då slutar den andra förbrukas, för invånarna de har en brist och svälter. Har du fosfat i överflöd så kan det vara så att ditt nitrat är slut och lösningen kan vara att tillsätta mer nitrat, inte att ta bort fosfatet. Är bägge höga däremot, då kan man få börja kämpa istället med att sänka bägge två. Kanske både kortsiktigt och långsiktigt. Sammanfattningen av värdena fosfat och nitrat blir följande. Nitrat och fosfat är nödvändigt för allt som växer i akvariet. De behövs för korallernas mjuka vävnad bland annat. För mycket nitrat och fosfat det leder lätt till att alger växer okontrollerat, vilket kan orsaka att dina koraller blir utkonkurrerade. Du behöver kontrollera bägge värdena. De förbrukar samtidigt och tar en slut svälter akvariet. Testarna i sig är inte så exakta utan ser dem mer som indikationer. För höga värden åtgärdas lättast med vattenbyten då nytt vatten inte innehåller nitrat eller fosfat. Långsiktigt kommer värdena förbrukas snabbare när du har en större massa växande koraller i akvariet. Lättaste sättet att höja är att tillsätta nitrat och fosfat direkt. De finns billigt att köpa i akvariehandeln. Långsiktigt kan det vara en lösning att köpa mer fiskar och mata dem med större doser för att få in mer näring i akvariet. De flesta saltvattensakvarierna drivs av korallskötseln. Utöver näring behöver de även ämnen för att bygga sina skelett. För att lära er mer om detta så rekommenderar jag att ni tittar även på min video om byggstenarna KH, kalcium och magnesium